inte släppt den, men fan ni rörde på er som att det var det enda man hört. Men snälla, tack snälla. Nej men gud, då får jag hybrid. Nästa låt handlar om hur bra jag är, så bra ex. Jag är ett bra ex. Så. Jag och mitt ex gjorde slut och jag var lite ledsen över det typ. Så jag bad min bästa vän låtsas vara min flickvän. Så vi kunde göra mitt riktiga ex lite sotis. Det var det. Bra, eller hur? Så här, det kommer sig, kommer så här.
I'm